Nu ska vi höra om Okno, om smart styrning och elförsörjning för energieffektiva småhus. Och vi har bjudit in Ola Wärmi som är vd för Okno och han kommer att presentera för oss det här. Så. Ja, tack så jättemycket. Tack för att vi får vara här och presentera. Okno då, ny startat 2016 i Västerås av mig och ett gäng där. Och vi har ju utvecklat vår lösning som vi ska presentera här. Och nu under hösten så börjar vi med pilotinstallationer. Och det här ser vi som ett bra tillfälle att också träffa och möta så småhusmarknaden då. Och se om vi kan hitta intressanta pilotprojekt där. Så hoppas ni tycker det här är spännande och intressant. Det kommer vara mycket nytt i alla fall och det kommer inte handla om ventilation. Så. Och vi adresserar ju tre olika problem då, eller ineffektiviteter kanske man kan säga i fastigheter då. Det ena är ju, när man har solpaneler så är det som så att solen lyser inte alltid när man behöver elen då. Och det finns det olika sätt att lösa det. Vi adderar till några intressanta funktioner för att hantera detta då. Vi kommer till det. I mitten här. Som ni vet så blir mer och mer av elkonsumtionen i fastigheter, elektronik, LED-belysning etc. Och mycket av detta är baserat på likström, lågspänning, likström internt. Solpaneler, batterier, också likström. Dock så har vi fortfarande 230 volt växelström i fastigheten. Och det finns en del ineffektiviteter att så att säga göra det här lite onödiga hoppet då. Så det är ett annat område vi tittar på och har lite ny innovation inom. Sen så har vi pratat om fastighetsautomation då. Det är mycket, i generellt sett kan man ju säga att det finns mycket teknik man kan använda för att minska energibehovet. Och vi pratar inom elsidan, belysning, styrning etc. Så brukar det ofta koka ner till att tekniken för att spara el är dyrare än priset på den elen som man sparar. Och det är någonting som lite grann är beroende på de här olika logotyperna av människorna ni ser här. Det är dyr teknik, komplex teknik och kräver mycket folk och mycket kompetens för att installera det. Och då tror vi att vi har en bra lösning på det också. Och lite kort då vad vi gör. I princip kan man väldigt enkelt förklara det med att vi gör ett smart likströmsuttag för fastigheter och bakomliggande infrastruktur för det. Och molntjänst och app som då används för att styra och övervaka den här infrastrukturen. Så på det sättet så konsoliderar vi egentligen både en moderna eldistribution och en infrastruktur då för uppkopplad fastighetsautomation. Och så, har kort om det. Vi hoppar lite mer detaljer då. Hur är den här, vi kan bara ta bort, jag ska bara stänga lite ruta. Tackar. Yes, så hur fungerar det här då? Jo, det finns en ny kontakt, USB-C. Och ni som har köpt en ny dator eller mobil sista åren har kanske sett den och undrat vad det är för någonting. Men det är ju den som IT-industrin då, konsumentelektronikindustrin håller på att konsolidera runt då. Och det är den som kombinerar eldistribution upp till 100 watt, video och kommunikation och den ersätter alla andra kontakter ni har sett på era prylar. Även alla runda elpluggar då. Och det kommer också, förutom det vi sysslar med nu, liksom att integrera detta i fastighet och så kommer det också ersätta alla donglar och alla det problemet ni har med det. Så det kan ni vara glada över. Det är väldigt stor uppbackning på den här då, så att i princip all elektronik kommer strömförsörjas via den här kontakten. Och det är lite grann det till viss del vi har tagit fasta på då. Det är volymen som detta innebär och funktionaliteten som detta har. Extremt kraftfull infrastruktur jämför just den här typen av behov. Om vi då tittar på de tre problemen som vi pratade om inledningsvis då, eller ineffektiviteterna och hur vi då, hur den här tekniken som vi gör tillsammans baserat på USB-C då kan adressera det här. Så pratar vi först om att ja, solen lyser inte alltid när man behöver elen. Och
Det fina är att vi vet exakt vad som är inkopplat i vilket uttag som helst i fastigheten. Vi kan också styra effekten till det som är inkopplat och framförallt då laddning. Kan vi styra hur snabbt det ska laddas, vilken effekt, och då kopplar vi detta till solelsproduktionen och då får vi alltså en styrbar last på ett nytt sätt som man inte kunnat haft tidigare. Framförallt för kontorsfastigheter, men det finns även en del områden i privata fastigheter. En annan intressant dimension i det hela är att så som marknadskraften fungerar så blir saker som konsumentelektronikindustrin tillverkar väldigt billiga. Till exempel litiumbatterier då, eller power packs. Så kostnaden för att köpa ett batterilager i dagsläget för liksom ett stort batterilager har mycket, mycket högre kostnad per kilowattimme än om du köper ett powerbank i princip. Och med vår lösning kan man helt enkelt bara plugga in så mycket batterikapacitet man behöver i sin fastighet. Sen har vi då effektiviteten vad gäller att inte köra över växelström. Och lite grann hur man jämför, men ungefär mellan då kan 70-80% effektivitet från solpanelen till en LED-lampa till exempel. Eller till annan elektronik. Kör man likström hela vägen så ligger du kanske på runt 90-95% effektivitet. Så det är ju skönt att då inte bränna upp så att säga dyr och fin solel då och göra om det till värme. Utan istället göra dem effektivt. Och det är också värt att notera liksom att den här standarden blir väldigt utbredd då på all elektronik. Och vad vi adderar till detta är även då USB-C för inbyggnad. Till exempel LED-belysning, sensorer, högtalare, annan fastighetsautomation etc. TV. Och apropå då kostnader då, så är det ju två dimensioner här. Det ena är att det här är baserat på USB-standarden. Den har 20 års erfarenhet av enkel plug and play då. Till skillnad från KNX och DALI och andra teknologier och andra trådlösa teknologier som finns i fastigheter och automation så har man ju extremt stor liksom, teknikportfölj för att göra saker och ting enkla att konfigurera. Så därför är vi mycket gratis. Vi har också, i och med att vi jobbar med låg spänning och mycket förkontakterat, så försvinner till stor del behovet för elektriker och elcertifiering, elbehörighet. En stor del av det som i dagsläget sker på 230 högspänning kommer då kunna göras av andra människor. Och mycket enklare arbete då. Och sen också det här med global standard är ett av problemen i byggindustrin kan man säga. Att det är så pass mycket regionala, lokala lösningar. För väldigt lite liksom globalisering och prispress kan man säga på hårdvara. USB är ju, hela det ekosystemet är ju optimerat extremt mycket. Allting är extremt billigt, extremt hög volym. Global standard från dag ett. Det ser vi som viktigt för att kunna bygga fastigheter billigare helt enkelt. Sen har vi då vår molntjänst. Och lite grann då beroende på om vi pratar om enfamiljshus, flerfamiljshus eller kommersiella fastigheter. Så är det samma tjänst man använder men med olika rättighetsnivåer så att man kan alltid hantera alla aktörerna, fastighetsägare, hyresgäst till exempel, i systemet. Alla har en möjlighet att styra det de har rätt att styra och se det de har rätt att se. Och det är också flera olika delar då i systemet, eller fastighetens automation som vi täcker. Dels eldistribution och styrning av laddning och dylikt och mätning av e-konsumtion. Allting som har med belysning att göra kan man säga. Även mer avancerade belysningsstyrningsfunktioner då, som dagsljuskorrigering och styra temperaturen på belysning över dygnet och så. Vilket Kelvin-tal man har. Och såklart de funktioner som USB har från början, det vill säga IT-delarna, ljudsystem, IT-system och så. Så lite kort då för att runda av det här. Vi rullar ut ett antal piloter nu under hösten och det här är ju för kontorsfastigheter och för flerfamiljsbostäder då. Ett antal samarbeten där och det vi på jakt efter nu då som jag inledde med är att fundera då på om det finns hur vi kan jobba tillsammans med sprawlstillverkare. Och det finns ett antal lågt hängande frukter då i den diskussionen där. Den är ju USB-C-uttag i väggarna. Vi har ju den enda som kan leverera 100 watts USB-C-uttag då på marknaden just nu.
Och såklart för er som bygger in fast solpaneler har möjlighet att göra dem effektivt. Också. Jag tror där är klockan slut, så jag tror jag lämnar över. Tack så mycket. Tack, du kan klicka till sista. Så. Så. Tack. Tack för en jättespännande presentation. Det här är ju fantastiskt med ny teknik. Men är vi riktigt mogna, småhusägare, riktigt mogna för så här modern teknik? Alltså, man kan ju säga det är ju många som implementerar liksom fastighetsautomation och det finns ju massa bud att välja på dem. Mm. Både det som kommer från konsumentelektroniksidan, liksom Philips och Google och Amazon och så. Och så har du ju då de som installeras i fastigheterna för början med KNX-baserat och DALI-baserat och sådant. Och vi jobbar lite grann mitt emellan där. Vi jobbar med konsumentelektronik-teknik men optimerat för inbyggnad. Mm. Och de så att säga, användningsfallen för privatbostäder är initialt sett speciellt tag i väggarna för laddning då. Mm. Och därefter skulle vi säga att inbyggd belysning är det användningsfallet som vi absolut är mogna för även där. Mm. Likström berättade du också om att man använder. Hur mycket effektivare blir det om man går över till likström istället? Ja, nej, men jag hade en siffra där, men ungefär, på om man räknar procenten här, men i distribution från källa till slutmål så tappar man ungefär 20-30% om man kör växelström. Kör man likström hela vägen så tappar du kanske 5-10%. Mm. Så halva förlusten är borta? Halva förlusten kan man säga. Ja. Mm. Har vi några spännande frågor från ute i landet? Ja, det har kommit in en fråga hur likströmsnätet här kan koppla till laddning. Hur kan likströmsnätet koppla till elbilsladdningen? Hur får vi upp den biten? Alltså det är två, i ett likströmsnät så har man ju två delar kan man säga. Man har ett högspänningsnät, kanske 380 volt eller 460 volt likström. Och sen har man då så att säga lågspänningsdelen, där vi då jobbar, där sitter alla små enheter så att säga. Billaddningen sitter ju på högspänningsdelen då. Och det är ju lite utanför vår liksom, produkt så. Vi integrerar mot ett antal högspänningslikströmssystem på olika spänningsnivåer. Så att vi plockar in information för att styra laddning till exempel på våra enheter från det systemet som styr högspänningssidan. Så det finns två, tre olika aktörer här i Sverige som bygger högspänningslikströmsnät. Ja, det är ju spännande att se att den här tekniken nu faktiskt är på väg ut på marknaden. För vi har pratat om den här typen av lösningar ganska länge, men tekniken har inte varit mogen. Mm. Så det är jätteroligt verkligen att se att nu kanske vi tar ett språng här. Precis, och HSB Living Lab i Göteborg är en av piloterna som är lite mer publik. Även KTH Living Lab i Stockholm. Sen har vi andra som är mer privata aktörer. Har vi ytterligare frågor? Nej. Har vi någon i publiken här som har några frågor? Nej, inte det heller. Ja, det som jag funderade på, som jag var inne på, var ju om det är tillräckligt enkelt för småhusägare eller kanske bostadsrättsföreningar att förstå sig på. Hur ser du på tidshorisonten innan det kan vara en stor spridning av det här och innan den här tekniken har vunnit ett stort insteg på marknaden? Det är lite olika delar där, men det första liksom, användarfallet från liksom, privat fastighet är ju att ha USB-C-uttag i väggarna. Och då kan man ju driva all laptop, alla mobiler och all annan elektronik utan nätadapter. Har man sen solpaneler på fastigheten, då får man ju mer effektivt så att säga. Då är det inte så mycket fastighetsautomation, utan automation det är ju då en annan diskussion runt belysningsstyrning och andra aspekter där. Men de delarna, de här initiala delarna, de är redo från oss att installera i piloter under hösten och kommersiellt 2019. Så om någon småhustillverkare skulle vilja testa så är ni redo att gå in i ett samarbete där? Absolut. Okej, tack så hemskt mycket för en spännande presentation. Tack.